vänner, hoppas att allt är superbra med er och varmt välkomna ska ni vara till mig och min kanal. Idag är jag överexalterad, för idag ska vi göra någonting sjukt kul. Jag ska börja dejta igen. Ouch! Nej, det är inte slut mellan mig och Johan, jag är fortfarande förlovad. För några dagar sedan så såg jag nämligen en video från JLC när de klädde ut sig till tjejer, skaffade varsitt Tinder-konto, swipade höger 100 gånger och sen såg hur många som skulle kunna tänka dejta dem som tjejer. Och då fick jag en idé, varför gör inte jag detta? Varför sminkar inte jag om mig till en kille och skaffar ett Tinder-konto och swipar höger 150 gånger för att se hur många det skulle vilja dejta mig fast i manlig version. Så det är därför jag sitter här och pratar med er helt osminkad för tillfället, för jag ville göra det här bra. Och mina känslor och tankar om den här videon är verkligen OMG, det ska bli så kul. Jag har lite så här ish känslor, men det ska bli sjukt roligt. Jag ska få testa på Tinder för första gången i hela mitt liv. Jag har ju varit i ett förhållande under hela tiden Tinder har funnits. Jag har ju aldrig testat några datingsappar eller någonting, så vi får helt enkelt se hur detta ska gå. I mitt huvud så känns det som att det är lite svårare att gå från kvinna till man istället för man till kvinna. Om man vill göra det riktigt snyggt så att det ska se äkta ut. Första tanken var att det skulle göra lite skägg och lite mustasch med mera. Men jag har inget fake och jag vill inte måla, för då ser det väl oäkta ut. Och detta ska ju verkligen vara äkta, så äkta som möjligt. Jag ska ju ha miljoner, nej inte miljoner, 20 dejter imorgon. Som mitt alter jag. Vi söker på Google för att få en liten inspirationskälla i alla fall. Den första bilden jag får upp när jag söker på män är Eulala. Ja, han hade jag väl gärna sett ut som. Vi gör så här. Låt oss sätta på lite makeup i det här ansiktet och göra mig lite mer manlig. Okej, jag tror att jag är klar faktiskt. Jag vet att jag sa att jag inte skulle ha något skägg eller mustasch eller någonting, men jag kände att jag fick måla dit lite. Så jag har faktiskt använt den här paletten från Wish för att göra lite mush på mig och verkligen satt det lite ojämnt men ändå jämnt. Så med keps, för jag tror jag kommer ha keps, kanske jag kan få en dejt. Och jag har till och med gjort ner på hakan här. Jag hoppas inte Milan behöver gå ut nu, för då kommer ju folk fråga vad fejsen håller hon på mig. Jag ska sätta på mig kläderna och sen så börjar vi tindra. Okej, mina vänner, är ni redo att träffa Andreas? Här har ni mig. Jag tog en keps. Sen så försökte jag få en sån här man bound eller vad det heter, som att jag har ett kort hår, men jag får inte plats med allt hår. Och jag tycker jag ser rätt så mycket kvinnligare ut som har satt på mig skägg om jag gör så här, än om jag har långt hår. Eller vad tycker ni? Och sen har jag tagit Johans tröja. Johan trodde inte att jag skulle lyckas övertala någon om att jag är en kille som heter Andreas, utan han tyckte att man ser att du har lagt till det där skägget för hand själv. Någon kan väl ha råkat swipa höger. Jag hoppas det i alla fall. Ja, detta ska bli otroligt intressant, mina vänner. Så tillåt mig att ta fram min telefon och så ska vi tindra. Gå in på Tinder, vi ska göra Tinder. Okej, är ni beredda? Vi börjar med att ladda ner appen. Jag hoppas att den är gratis, för annars så går ju den här idén i kraft, om man säger så. Men den är gratis, vi hämtar. Detta känns så sjukt men så fel ändå liksom. Herregud, jag är liksom förlovad. Och nu ska jag skaffa till det åt Andreas. Lite strike pose. Hade jag funkat som man? Det känns som jag börjar bli lite skäggig. Får ju gå och raka mig. Oh, appen är nerladdad i alla fall. Ska vi se hur det här funkar. Kul!
Jag vill absolut inte logga in med Facebook. Logga in med telefonnummer. Telefonnummer får vi skaffa då. Detta är spännande hörni, herregud alltså. Tinder, det här är helt galet. Just det, jag kanske inte ska vara förlovad om jag är Andreas. Det är Anna som är förlovad, inte Andreas liksom. Mitt förnamn är Andreas. Det tror jag skulle heta om jag blev en kille, så det är liksom the name. Mitt födelsedata är, ja vi kan väl ta min egen man här på säga. Jag är man. Min bästa bild är... Den blev bra, där ser jag ju nästan manlig ut. Vi använder den bilden. Klar. Nu ska vi börja chatting. Va? Alltså jag vet inte fasen vad som händer här, men... Jag kommer inte in på Tinder hörni, vad fasen? Damn! Nej hörni, som vanligt när jag ska göra saker så fungerar det ju inte på första försöket. Jag har suttit nu och försökt hitta felet med det här jäkla Tinder. Jag har fixat en e-mail till Andreas så att man inte kan koppla mig med Andreas. Men ja, det fungerar inte riktigt som jag vill helt enkelt. Så jag hoppas att appen och det ligger nere och att det är därför det inte riktigt fungerar. Jag tänker låta appen och allt ligga en stund så får vi väl se om jag kan swipa höger senare istället. Så, äntligen har Andreas fått sitt Tinder-konto. Det tog ett tag dock. Jag har hunnit äta, varit ute med Milan och... Andreas har hunnit gå iväg kan man väl säga. Så jag la på Miss Johanssons face igen i ansiktet. Hoppas att det är okej. Men det jag alltså tänker göra med mitt konto som Andreas, swipa höger 150 gånger. Och sen så kommer jag gå och lägga mig. Och imorgon när jag vaknar så kommer vi se hur många matchningar som jag har fått som Andreas. Jag hoppas att jag kan få i alla fall 8 stycken. Men ser man för lätt att jag är en tjej som har sminkat sig som en man, så får vi väl se hur det blir med den delen. Jag gör det här bara för att jag också vill testa på den och dejta. Även om jag inte dejtar åt mig själv. För jag har ju en man liksom, men ja, ni förstår säkert. Jag gör den här videon med glinten i ögat. Jag börjar med att swipa vänster och sen stod det, var hon inte intressant? Hälsar med höger. 50. 100. Nu har jag 50 swipes till. Jag har inte känt igen någon än dock. Lite bra kanske. Så att det inte är någon som bara ser och bara, vad fasen gör Anna där? Okej. Det är så här. Man kan inte swipa höger mer än 100 gånger åt gången. Så nu har jag swipat höger 100 gånger. Och imorgon så får vi se hur många av de här 100 som kan tänka sig att dejta Andreas. Och jag hoppas att jag kan få i alla fall 5 matchningar. Och att de 5 kanske är att ja, så att det inte bara är liksom... Vi ses igen imorgon, eller rättare sagt om typ en sekund. God morgon mina vänner, det är dagen efter. En natt har gått och det är dags för mig att kolla hur många matchningar Andreas har fått på Tinder. Jag hoppas i alla fall att jag kanske har fått en matchning eller 2. Det hade ju varit roligt. Om inte så är det ju lite jobbigt. Jag lovar, jag tänker ta väck Andreas från Tinder så fort det här är klart. Men det hade ju varit kul om man fick en dejt i alla fall. En liten chansning. Nu kan inte jag hålla mig längre, så vi kollar. Hur har det gått för Andreas på Tinder? Det är lite pirrigt det här. Det här är ju mitt alter ego som ska eventuellt ut och dejta. Okej, man måste visst vara guld. Men jag har fått en like! En like! Andreas har fått en dejt, en matchning. Jag kan inte se vem det är, för jag måste ju bli guldmedaljör eller vad det nu heter. Och det tänker jag inte låta Andreas bli. Han får tagga ner det nu. Han har fått Tinder, okej. Men en av 100! Alltså, jag lyckades övertala en person om att jag i en manlig utstyrsel
kunde få en dejt via Tinder. Ah, nu blev jag jätteglad. Johan trodde att jag skulle få någon och nu har jag motbevisat det. 1 av 100 tyckte att jag hade det där lilla extra. Och jag hoppas ju att det inte var en sån här ups swipe, utan att det var han där, lala, me want some. Nej, gud vad roligt det här var, hörni. Hoppas att ni också tyckte att det här har varit en rolig video. Och tack JLC för att ni gjorde en så bra video som fick bli inspiration till den här videon. Dock så gick det ju bättre för dem än vad det gjorde för mig, men jag fick en dejt till Andreas i alla fall. Så ifall jag blir trött på Johan och vill gå ut och dejta kan jag ju bara sätta på mig Andreas igen och gå ut där på Tinder och köra hårt. Nej, det ska jag inte göra, jag lovar er det. Men tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni har tyckt att det var lika kul som jag. Ha det bästa mina vänner och prenumerera runt på min kanal så gör jag jättegärna det. Och lämna gärna en tumme upp för då blir jag superglad. Puss puss, hej då Johan.